Erik. Ja. Den 88-åriga Nobelpristagaren Doris Lessing kallar sitt Nobelpris en jävla katastrof. Eftersom alla intervjuer stjäl tid för hennes skrivande. Vad tycker du om det här? Jag tycker hon är otacksam, men det är vad man kan förvänta sig av en feminist. Ja, men hon är Doris gammal. Doris Lessing. Doris Lessen. Ja, det var lite jag fortsätter med det temat här, men är du inte lite orättvis mot henne nu? Det var hon har inte valt. Är inte du lite orättvis mot henne nu? Hur menar du att jag kan vara orättvis mot henne om jag Hur menar du att ja. Hur menar du? Nej, men vi har pratat, det var på Nobelpriset, Doris Lessing, och fick inte det, det är en jävla katastrof. Och apropå det ska vi se vad rött parti kan. Nej, Henrik, jag förstår att det är på väg. Alltså, nu vill jag... Vi går vidare då! Nej, det... Det gör vi inte alls det. Men du, vad är den egentliga anledningen till att hon inte kom till Stockholm, tror du? Och då är inte egentliga anledningen att hon kom till Stockholm, var väl rätt? Så jävla... Var det rätt att hon inte kom till Stockholm? Men var... Nu är det inte så kägig, va? Men du sa ju... Henrik... Vad är buntan nu då? Vad är buntan nu? Henrik... Vad behöver du? Henrik... Så jävla... Henrik... Du är så jävla ägd!